Hallå alla barn, det var dags för ännu en kväll fylld av skratt och magiska sagor. Tillsammans med mig Tobias och min storebror Niklas. Ja, hej på er. Ja, det ska bli kul att få umgås med er igen. Och vet ni vad? Idag så har vi faktiskt bjudit in en alldeles speciell gäst. Just det. Idag har vi med oss vår alldeles egna påhittade superhjälte, Kapten Färgstark. Hallå där barn och vuxna. Jag är Kapten Färgstark, den modigaste och mest färgglada hjälten i hela världen. Wow, kolla vilken cool dräkt du har, Kapten Färgstark. Och vilka mäktiga muskler. Haha, tackar. Jag tränar flitigt för att kunna rädda världen från elaka skurkar. Och dräkten är såklart gjord i mina favoritfärger, alla regnbågens färger. Ja, det förklarar namnet antar jag. Men berätta, kan inte du berätta vilka dina superkrafter är? Jag har många fantastiska krafter. Jag kan flyga jättefort med hjälp av mina regnbågsraketstövlar. Och jag kan skjuta iväg färgglada laserstrålar från mina händer som kan förvandla saker till vilken färg som helst. Wow, det låter verkligen som mäktiga superkrafter. Du måste ju få visa upp dem för oss och alla barn som lyssnar. Absolut, med nöje. Låt mig bara hitta på något att förvandla med mina magiska händer. Aha. Jag vet. Titta, nu har jag förvandlat Niklas trista grå tröja till en regnbågsfärgad istället. Ser den inte mycket coolare ut? Oh, ja, kolla vad häftigt. Titta vad fin den blev. Tack, Kapten Färgstark. Nu känner jag mig som världens gladaste person. Ja, det var ju verkligen en snygg demonstration av dina krafter. Jag vill också ha en färgglad uppdatering. Kan du förvandla min keps till rosa? Det är min favoritfärg. Inga problem. Rosa keps kommer upp. Wow! Kolla! Snyggt! Tack så mycket. Ja, nu känns det som att jag sprider glädje vart jag än går med min rosa keps. Ja, vilka härliga färger du kan få fram, Kapten Färgstark. Du kan få något bra tema på det här, Aida. Jag tänkte det passar bra med lite fakta om regnbågar eftersom den innehåller alla dina favoritfärger. Så här kommer lite regnbågsfakta. Ja, det passar ju jättebra nu när Kapten Färgstark är här och allt. Tack, Aida. Vi kör igång kvällens fakta idag om regnbågar. Visste ni att regnbågar egentligen är runda som en cirkel? När vi står på marken, då ser vi bara en halvcirkel. Men om man flyger ett flygplan, då kan man se hela regnbågen som en ring runt en punkt som är mitt emot solen. Det kallas för en helcirkelregnbåge. En regnbåge har 7 färger som vi kan se med våra ögon. Rött, orange, gult, grönt, blått, indigo och violett. Men det finns faktiskt ännu fler färger i en regnbåge som vi inte kan se. Till exempel infrarött och ultraviolett. Regnbågar kan dyka upp före, under eller efter dimma, regn, dagg eller snö. Ja, det beror på att regnbågar bildas när ljus bryts och då reflekteras det i vattendroppar i luften. Det vita ljuset från solen delas upp i olika färger som vi då ser som en regnbåge. Det finns många olika typer av regnbågar som kan se olika ut beroende på vinkeln, storleken och formen på vattendropparna. Några exempel är dubbelregnbåge, tvillingregnbåge, överordnad regnbåge, underordnad regnbåge, sidoregnbåge, spegelregnbåge, monokrom regnbåge och dimbåge. En regnbåge är egentligen en synvilla av ljus och vatten i atmosfären. Du kan inte fysiskt röra en regnbåge eller gå till dess ände tyvärr. För en regnbåge flyttar sig alltid bort från dig när du försöker närma dig den. Det är därför det inte finns någon kruka med guld vid regnbågens slut som enligt en irländsk sägen vaktas av en listig pyssling. Men det vore ju kul om det var så. Ja, vad spännande. Det var faktiskt mycket där som jag inte visste om regnbågar sedan innan. Tack, Aida. Kul att du tyckte det var intressant. Ska jag hitta på en saga åt er sedan också?
Ja, det låter väl suveränt. Vi älskar ju dina sagor, Aida. Då tänkte jag passa på att lyssna på en önskning från ett barn. Vill ni höra? Ja, det är klart vi vill. Här kommer en önskning från Aileen i Malmö. Hej magiska godnattsagor, jag heter Aileen och jag bor i Malmö. Jag vill höra om en saga om en flicka som går in i ett vattenfall och där möter hon en krabba och en massa andra sjödjur. Ja, vilken härlig önskning. En flicka som ska gå in i ett vattenfall och möta en krabba och massa andra djur. Det låter ju magiskt. Visst gör det. Här kommer sagan till Aileen. Snyggt jobbat, Aida. Då ska vi få lyssna på sagan. Novas äventyr bakom vattenfallet. I skogens djupaste del, där trädens kronor flätades samman till en dunkel himmel, så vandrade den nyfikna flickan Nova. Hennes ögon glittrade av äventyrslust när hon kände hur naturens hemligheter viskade till henne. Hon hade hört sagan om en gömd plats där skog mötte himmel och vatten dansade i evig harmoni. Denna dagen, som var ledd av en sjungande vind, så fann Nova vägen till det som skulle bli början på hennes största äventyr. Där, framför hennes förtrollande blickar, så såg hon ett vattenfall, mäktigt och stolt. Det pärlande vattnet kastade dimma i luften och solens strålar målade regnbågar över den förtrollade portalen. Med ett leende på läpparna och hjärtat fullt av mod så steg Nova närmare. Men vattenfallet, det bar på en hemlighet. En brusande dörr till en annan värld. Innan Nova visste ordet av det så svepte vattnet över hennes fötter och förde henne genom ett virvlande blått sken. Andetagen var tunga och tiden tyckte stå still tills hon plötsligt landade mjukt på en våt, skimrande sten. Hon var nu bakom vattenfallet i en grotta där verklighetens lagar inte längre gällde. Med ögon stora som tefat så tittade Nova sig omkring. Hon var omgiven av små söta krabbor vars skal skimrade som juveler. De vinkade henne välkommen med sina klor. Hennes skratt ekade i grottan när en av krabborna kittlade på hennes fot. Det var en hel värld av skoj och glädje och Nova kände sig omedelbart som hemma. I en glittrande bäck gjorde en fisk de allra mest fantastiska konsterna. Med ett elegant hopp, en snurr i luften och ett glädjefullt plask så återvände den till vattnet. Bara för att göra samma sak om och om igen. Nova applåderade och skrattade och uppmuntrade fisken att fortsätta sin uppvisning. Sjöhästarna med sina graciösa kroppar blåste bubblor som reflekterade grottans lysmaskars sken. Nova försökte fånga de flyktiga skapelserna men de sprack alltid ett ögonblick för tidigt. Lämnade henne med droppar av kyligt vatten på hennes kinder. Men det fanns också en skugga i denna undervärld. I dess djupaste kammare bodde en grottdrake vars ilska brann hetare än elden den andades. När drakens blick föll på Nova så fylldes luften med ett öronbedövande vrål och en vägg av eld. I tumultet tände eldflamma gnista skägget på en krabba som Nova hade känt känna som eldkrabban.
med fart som av en räddad stjärna så sprang den omkring för att släcka sin brinnande börda. Vilket Nova hjälpte till med genom att skvätta kallt vatten från en närliggande bäck. Trots rädslan i hennes hjärta så bestämde sig Nova för att inte fly. Hon samlade de finaste stenarna, de skimrande snäckorna och presenterade dem för draken med en mjuk röst. Jag vill inte störa, sa hon, men jag vill bara dela denna värde med dig. Till en början var draken misstänksam, men Nova var envis. Dag blev till natt, och natt blev till dag. Och Nova sjöng sånger och berättade historier och visade draken vänlighetens kraft. Till slut, under en nymåne, så bröt slutligen ett leende genom drakens stenansikte. Det var ett leende som växte till skratt och sedan till en brölande skrattsalva som ekade i grottans alla vrår. När Nova vaknade nästa morgon så låg hon fortfarande med ryggen mot den mjuka mossa som hade varit hennes kudde under natten. Skogen omkring henne var stilla och tyst, men det pärlande ljudet från vattenfallet kallade på henne. Hon kände att det magiska äventyret inte var över än. Med lätta steg så rörde hon sig mot det brusande vattnet, och när hon stod framför det så kunde hon inte låta bli att undra om allt bara hade varit en dröm. Men då såg hon den. En liten glänsande sten precis vid vattnets kant. En sten som inte hörde hemma i skogen. En sten som såg ut att komma från grottans magiska värld. Nova klättrade försiktigt ner för de våta stenarna. Och när vattnet slog mot hennes fötter så kändes det som en inbjudan att gå in i vattenfallet igen. Med ett djupt andetag och med ett leende på läpparna så dök hon in genom vattenfallets slöja. Fallet bakom är lika förtrollande som första gången. Krabborna var där och vinkade återigen välkommen. Muskompisarna dansade i luften och fiskarna simmade runt i spiraler. Nova skrattade och ropade glatt hej till alla sina nya vänner. Eldkrabban, vars skägg nu var friskt och orört, närmade sig Nova med en tveksam blick. Var du rädd för mig igår? Frågade Nova. Eldkrabban nickade, men ögonen glittrade nu av värme istället för rädsla. Nova sträckte ut sin hand och en liten gnista hoppade ut från eldkrabbans klo till hennes fingertopp. Och det var ett tecken på deras nyfunna vänskap. Hon fortsatte sedan in i grottan för att se hur det gick för draken. Till hennes förvåning så hittade hon draken omgiven av skrattande krabbor och sjöhästar. Det såg inte alls lika skräckinjagande ut som dagen innan. Jag är ledsen om jag skrämde er, sa Nova till draken. Draken svarade med en rökpelare som bildade ordet vänner i luften. Då kom Nova på att detta inte var en plats av rädsla, utan en plats för glädje och skratt. Hon bestämde sig för att visa sin tacksamhet genom att anordna en stor fest. Nova och djuren samlade ihop färgglada stenar, gjorde musik med vattenbäckarnas polande, och de dansade, sjung och spelade tillsammans. Festen varade långt in på natten. Och när Nova tittade upp så såg hon att sjöhästen hade skapat en konstinstallation i taket som liknade stjärnorna utanför. Tiden flög iväg och innan hon visste ordet av det så var det dags att gå tillbaka till den verkliga världen. Innan Nova lämnade så lovade hon att hon skulle hålla grottan och dess invånare hemliga. Hon visste att detta var en plats som var tvungen att skyddas,
En plats där vänskap och magi kan blomstra utan rädsla. Med ett tyngt hjärta så vandrade Nova ut ur grottan, igenom vattenfallets kyliga slöja och tillbaka in i skogen. Hon bar med sig glädjen och värmen från den magiska världen och ett lufte om att komma tillbaka. När Nova väl kom hem igen så kröp hon ner under sina filtar, och medan hon blundade så kunde hon inte hjälpa att le. För i hennes hand så håller hon fortfarande den lilla glänsande stenen, och i hennes hjärta där fanns hennes minnen och de vänner som hon hade gjort bakom vattenfallet. Och så somnade Nova, drömmande om sitt nästa äventyr i den förtrollande världen som nu vilar djupt inom hennes hjärta. Ja, och då var sagan slut. Ja, och den var verkligen magisk. Ja, den där sagan fick en att må riktigt gott inuti kroppen, tycker jag. Tusen tack, Aida. Jag håller med. Den sagan hade allt. Spänning, äventyr och massor av glädje. Nu känner jag mig helt laddad inför att ge mig ut och rädda världen igen. Underbart. Då säger vi tack för idag. Vi ses snart igen. Ha en färgglad dag allihopa. Hej då mina vänner! Fortsätt sprida glädje och magi var ni än går. Ja, hej då kapten Färgstark, och hej då Aida, och hej då alla som lyssnar. Godnatt! Sov så gott!